Jag är inte jättefan av havet. Jag gjorde misstaget att kolla på hajen när jag var liten. Och det har ju etsat sig fast någonstans. Så att kommer en haj på tv så byter jag kanal. Tja! Tja! Läget? Kolla igenom den här. Ett uppdrag till dig. Okej. Du. Spännande. Surfbräda. Surfbrädan. Surfa? Yes! Fan vad kul. Jag kommer i alla fall ge dig 110% på att försöka, det kan jag lova. Ja, sen om jag står upp vet jag inte, men jag kommer definitivt ge allt. Det känns som att det är en livsstil på något sätt. Man lever för att jaga de där vågorna. Men det är nog farligt också, tror jag. Det är lite farligt. Jag kommer kunna ligga ute i vattnet i flera timmar om det så behövs. Men jag ska ställa mig upp. Så är det bara. Jean-Michel!